Nästa. Bestämtalet pi, så att ekvationssystemet saknar lösning, heter den. Det betyder att vi måste ha samma k-värde. Så vi ska titta först på första ekvation. Där vi 2x, så tar vi pi, dividerar med 4, är lika med 0. Om jag adderar båda delarna med pi, pi, det är 0. Så pi är lika med 2x minus 4. Så dividerar jag alla med pi. Så har jag i är lika med 2 genom px. Så tar jag med 4 genom pi. Så mitt k här är 2 genom pi. Den andra, då har jag. Ja, om jag sätter i båda led med 3x och 3, alltså 3x minus 3, negativ 3x där, så den här är 0, den där är också 0. Så jag har bara 6y är lika med negativ 3x minus 3. Dividerar jag allt med 6, så att y är lika med en halv x, så tar jag med en halv. Så negativ alltså. Så k här är negativ en halv. De ska vara lika, den här och den här är lika. Så 2pi är lika med negativ en halv. Om jag multiplicerar båda led med 2pi, 2pi, så har jag 2 multiplicerar med 2pi genom pi är lika med negativ 1 multiplicerar med 2pi genom 2. Så att pi är 1 där och 2 är 1 där. Så har jag negativ pi är lika med 4. Det vill säga, om jag multiplicerar båda led med negativ 1, så har jag pi är lika med 4. Så pi måste vara 4. Okej? Negativ 4, förlåt. Därför att vi multiplicerar med negativ 1. Negativ 4. Om vi tittar på den här nu då, så har vi k är lika med 2 genom negativ 4, det är också negativ en halv. Då blir de lika. Så när de är lika, då är det saknar lösning. De är parallella.